vart finns det någonstans? Handelsbanken kanske? Ja, för English word. Where did you come from? What is your concert? It's in a church. Yeah, in a church. In an old church. Ci voleva proprio, vabbè. Sono degli angeli piovuti dal cielo, su Gotha. No, thank you, I just... Someone will play a drama. Drama? Yeah, and someone will talk going on. Talk about God. God. Yeah. Thank you.
Tapete. Det var en önskesång här som jag absolut inte kan. Det får vi öva in till en annan gång. Jo, jag ska säga det att Rodi sa den här att om det är någon som vet... Mm.